börjar försalen tömmas och alla komma in. Och klockan närmar sig exakt 9. Så väldigt varmt välkomna tillbaka här idag till den andra dagen på SNS skolpolitiska konferens. De flesta av er var här igår. Det är en del nya. Mitt namn är Mia Hornavransin och jag är vd här på SNS. Och igår så hade vi en mycket intressant diskussion om orsakerna till problemen i svensk skola. Allas rätt till en likvärdig skola, rektorns roll, informationens roll för skolsystemet och en rad ytterligare frågor. Och idag så ska vi diskutera betygen, men också komma in mer i klassrummet, men sen också de konkreta policyslutsatser som kan dras från det kunskapsunderlag som vi fick presenterat för oss igår från en lång rad forskare, inte bara här från som har jobbat inom ramen för SNS olika forskningsprogram, utan även från andra ställen och andra institutioner. Så att återigen så är vi väldigt glada att ha samlat så många forskare, så många experter, så många beslutsfattare som är på skolans område. Och vi ser fram emot en fortsatt livlig diskussion. Och med det så hälsar jag er alla varmt välkomna och våra två moderatorer. Och ja, ni tar över. Varsågoda. Tack så mycket, Mia. Hej allesammans igen. Varmt välkomna. Ja, som Mia sa så nu ska vi se om micken inte är på. Hör ni mig nu kanske lite bättre? Varmt välkomna ska jag säga igen. Ja, precis som Mia sa så kommer vi att komma in i skolans kärnverksamhet kan man väl säga idag. Mer in i klassrummet. Vi ska befinna oss där i början av dagen i alla fall. Vi ska prata betyg och vi som har hängt med i skolan ett tag, vi har ju sett tre betygssystem. Först var det bokstäver, sen blir det siffror och nu är det bokstäver igen. Och det verkar som skolan idag då har ungefär betyget BC, icke fullt godkänt kan man säga efter det vi såg igår. Men idag när vi ska prata lösningar så siktar vi då på ett litet A med utmärkt beröm godkänt. Mycket bra. Ja, vi ska alltså börja med att fokusera på betygen och jag tycker inte vi sparar någon tid utan vi välkomnar omgående Jonas Vlachos upp på scenen. Varmt välkommen. Tack. Ja, betygen i den svenska skolan är ju alltid en fråga som diskuteras. Och betygen har väldigt många olika syften, kanske för många syften. De ska vara ett urvalsinstrument till vidare studier. Och de är ett väldigt, väldigt bra urvalsinstrument till vidare studier och därför är de värdefulla också. De ska också användas för att utvärdera skolsystemet och jämföra olika skolor. Och de har även tanke att vara ett pedagogiskt instrument som ska motivera och informera elever och deras föräldrar. När man har så här många mål med ett system så uppstår gärna målkonflikter. Och de är till viss del oundvikliga, men frågan är hur man kan göra det bästa av situationen. Och då tycker vi då att det har varit för mycket diskussion om när betygen sätts och för lite diskussion om hur de här betygen sätts. Och det finns ett antal svagheter med dagens betygssystem. Och ett sånt är den bristande likvärdigheten. Den här figuren är kanske inte helt lättolkad snabbt, men den jämför de genomsnittliga betygen på en skola med de genomsnittliga resultaten på de nationella proven. Och vad den visar är att en skola som går från att vara ganska strikt i betygssättningen i förhållande till de resultaten på de nationella proven till att vara ganska generös kan klättra ganska långt på en sån här ranking av skolor. Närmare bestämt, så om man går från att vara ganska generös till att vara ganska strikt eller tvärtom, så stiger man ungefär 550 positioner av 1600 högstadieskolor. Så det är inga små saker vi pratar om. Vad vi då gör här är att vi jämför med resultaten på de nationella proven som är lokalt rättade. Och det finns en väldigt stor bristande likvärdighet på bedömningen av de här nationella proven också. Så situationen är antagligen ännu värre än vad den här figuren ser ut att ge vid handen. En annan svaghet är att vårt system ger väldigt stor vikt åt betyget F. För den enskilda eleven så får det väldigt allvarliga konsekvenser av att få ett F. Och de här allvarliga konsekvenserna är sannolikt större än vad som var arbetsmarknadens krav eller det fortsatta samhällslivets krav befordrar.
Om man ser ur skolans synvinkel och de enskilda lärarnas synvinkel så följer en massa merarbete och komplikationer av ett F. Och det här är uppenbarligen då i politikernas, politikernas avsikt. För tittar vi på betygsskalan så som den ser ut idag, så ger det en skola lika många meritpoäng att lyfta en elev från ett F till ett E som att lyfta en elev från ett E till ett A. Och det frågar om den här stora, tunga vikten som då ges att gå från just ett F till ett E ifrån till alla andra utvecklingar eller alla andra förbättringar som kan göras i en skola om det verkligen är befogat. Och det låter inte särskilt konstigt att diskussionen om skolan i väldigt hög grad under många år har gällt hur många som uppnår målen. Det vill säga hur många som kommer över den här F-gränsen eller tidigare då IG-gränsen. Eftersom skolans uppdrag är att ge en god utbildning till alla elever och möta dem som enskilda individer så kan man fråga sig om det här verkligen är befogat. En tredje svaghet det är att det här systemet gör att det är väldigt lätt att misslyckas. Betygssystemet är så beskaffat att det ger stor vikt åt elevens svagaste sidor. Så en elev som har en betygsprofil AACE får samma betyg som en elev som har profilen CCCE till exempel. Båda de här två profilerna ger ett D om läraren följer reglerna. Och det är också så att om man får ett F enligt något kriterium så kan man inte få annat än ett F. Och det kan då jämföras med resten av samhället där vi, som tenderar då att bygga på att folk ska presentera sina svagheter och specialisera sig efter sina styrkor menar jag. Det är sällan så att vi bedöms efter det som vi är sämst på utan ofta så är det så att vi bedöms efter det som vi är bäst på. Det är det vi tenderar att lägga vår kraft och energi på. Och därför är det konstigt att vi har ett betygssystem som gör precis det motsatta. När situationen blir ännu värre av att det här betygssystemet uppenbarligen är ganska svårt för lärarna att förstå och att man istället för att göra den här ganska väl den rimliga tolkningen att det här med betygskriterierna att göra så är det många lärare som fokuserar på enskilda moment i undervisningen. Har man fått ett E enligt något moment i undervisningen så tror många lärare verkar det som att man inte kan få mer än ett D i betyg. Och det här skapar naturligtvis en stor osäkerhet bland eleverna. Det blir mycket viktigare att undvika att misslyckas än att ge prov på några styrkor. På gymnasiet så förstärks allt det här av att vi har kursbetyg som då inte möjliggör en progression i ett ämne. Om du är svag i början så blir du aldrig kvitt det här betyget. Och omvänt då, om du råkar börja bra och sen försämra dina kunskaper så är det inte kunskaperna på väg ut ur gymnasieskolan som mäts utan det är någon sorts genomsnitt av vad du hade med dig in och vad som har hänt på vägen och så vidare. Baserat på det här så har vi då tagit fram några förslag på hur betygssystemet bör förändras. Och för det första så konstaterar vi, och det är inte vi de första att konstatera, utan det var väl egentligen Fritz Wigforss slutsats 1942 i den betygsutredningen, att likvärdighet kan inte uppnås med mer detaljerade kriterier. Utan istället så måste lärarnas professionella omdöme få råda vad gäller betygssättning av de enskilda eleverna. Samtidigt så kan inte betygssättningen vara helt fri och framförallt inte när vi har ett system som då bygger på att betygen används som urvalsgrund. Så därför föreslår vi att man ska koppla skolans urvalsgrundande genomsnittsbetyg till genomsnittsresultaten på de nationella proven. Det vill säga ungefär samma ordning som rådde under de relativa betygens tid. För att det alltså var rent logistiskt möjligt, om man inte ska ha nationella prov hela tiden på gymnasiet, så krävs det också att vi då övergår till ämnesbetyg på gymnasiet, så att det är kunskaperna på väg ut till gymnasieskolan som mäts. Vad gäller den ganska infekterade frågan om när betyg ska börja ges, så är det så att betyg som inte är urvalsgrundande, då är i princip ett pedagogiskt instrument. De kan ha sina fördelar, de kan ha sina nackdelar. Forskningen tyder inte på att betyg är avgörande varken på ena eller andra hållet. Det verkar funka som det stärker vissa elevgrupper men är sämre för andra. Och så är det med de flesta pedagogiska instrument. Så varför då inte göra med tidiga betyg som vi gör med alla andra pedagogiska instrument? Det vill säga att vi överlåter det till skolorna och lärarna att själva avgöra hur de vill göra. Och sen slutgiltigen så för att minska vikten av F för betygen i skolan
så ska man inte låta ett F i något ämne förhindra vidare tillgång till en god utbildning. Det är svårt att se poängen med det här systemet där man inte till exempel kan få en god yrkesutbildning om man har F i något ämne. Vad är tanken bakom det egentligen? Och för att då ytterligare förstärka det här så bör man också jämna ut betygsskalan så att lika vikt ges till alla elevers progression i skolan. Och istället för att ha den här väldigt asymmetriska fördelningen mellan svaga och starka elever som finns i dagens system. Ja, det här var våra ganska korta punkter, men det finns då en del problem naturligtvis, en hel del detaljer att reda ut. Och de kanske inte bara är detaljer. Naturligtvis är det viktigt hur de nationella proven utformas. En annan väldigt viktig fråga är hur ska man till exempel göra med elever som frånvarar på de nationella proven? Säg att en skola har 15% elever som är borta från de nationella provtillfället. Ska skolan ges 0 poäng för dessa elever? Eller ska dessa elever helt enkelt få undantas när man räknar ut skolans genomsnitt? Om vi väljer den senare lösningen så innebär det att skolorna har väldigt starka incitament att låta svaga elever missa de nationella proven. Och det har man sett från många länder att det är den här typen av strategiskt beteende som skolor ägnar sig åt. Nu är det ingenting som säger att inte skolor ägnar sig åt det här redan idag, därför att de nationella proven är åtminstone implicit ganska normerande. Så vi vet faktiskt inte riktigt hur det ser ut med det här idag. Men det är en viktig fråga att lösa. Ett sätt att hantera det här är helt enkelt att ge betygspoängen eller nationella provpoängen 0 till alla elever som är frånvarande. Då får skolorna väldigt starka incitament att se till att alla elever skriver proven. Sen har vi en annan sån här viktig detalj och ganska svårlöst. Det är hur ska man göra med ämnen utan nationella prov? Jag tror att även det mest provglada inser att vi kan inte ha nationella prov i alla ämnen. Och ska man då låta betygssättningen vara helt fri i de andra ämnena? Nej, tycker vi. Vi tycker att man måste på något sätt normera även de betyg som inte har nationella prov. Annars så kommer vi att se en våldsam betygsolikvärdighet i de här ämnena. Exakt hur det här ska utformas har inte vi gått in på. Men det är någonting för politiker och tjänstemän att reda ut i detalj. Vi ger bara en bred riktning här. Färdriktning. Men ja, det var vad jag hade att säga. Så då, eftersom jag kanske har en minut kvar så kan jag ge lite extra tid till kommentatorerna. Stort tack Jonas. Det var intressant att du lämnar med varm hand till politikerna att lösa problemet. Det är självklart. Jo, det är ju verkligen som du säger en besvärande punkt detta. Att det som vi har samlats här mycket för att tala om de här dagarna är ju att resultaten sjunker kraftigt för svenska elever i internationella mätningar. Men det här återspeglas inte i de svenska betygen. Vad är egentligen kärnproblemet? Varför är det så här? Ja, det beror på att betygen inte är normerade mot någon pålitlig kunskapsmätning. Det är inte något svenskt fenomen där betygsinflation. Den här typen ser vi överallt. Gabriel och Henrik visade igår en figur om hur det ser ut i England. Vi såg att det var en våldsam betygsinflation där trots att man har centralt rättade nationella prov. Rätt att det var en våldsam betygsinflation på de här nationella proven. Och det visar samma sak i Frankrike, visar samma sak i USA och överallt ser vi det här. Det är så att icke-normerade system tenderar att generera det här. Och det har antagligen att göra med att för alla inblandade så är det som föregående tillpunktsmätningar som det som normerar och alla vill förbättra sig. Det som var ett bra resultat i ett år är ju liksom, ja, de vill gärna förbättra sig och då tenderar det att dra iväg. Gabriel och Henrik kallar det till och med för vettlöst att de egna lärarna rättar. Håller du med? Rättar? Att de rättar proven. Och att de... Jag tycker inte det är vettlöst, därför att det finns en väldigt stor poäng med det. Och det är en av de här målkonflikterna som finns. Det finns en poäng att lärarna själva i detalj får information om hur eleverna förhåller sig inom olika områden. Och visst, den här informationen får man ändå genom att till exempel ta del av provresultat och så vidare. Men antagligen lär man sig mer på att rätta. Så jag tycker inte att systemet är liksom rakt igenom dumt på alla punkter. Men som sagt, det är ju en avvägning mellan olika mål. Och om det är så att vi har det som i Sverige att betygen är urvalsgrundande och som sagt det finns väldigt starka argument för att låta dem vara urvalsgrundande så kan vi inte ha det på det här sättet. Mm. Nationella prov är någonting nu som regeringen och alliansen har kommit överens om att man ska se över. Vad står i fokus?
Ja, vad som står i fokus för hur man ses över, det får nog någon annan svara på. Men jag menar, det är ju naturligtvis väldigt viktigt att nationella proven utformas väl. Så att de faktiskt avspeglar det innehåll som skolorna ska förmedla. Och de kunskaper som vi förväntar oss att skolsystemet ska leverera. Så det är att lösa det här, att göra det här systemet bra och samtidigt hanterligt. Det involverar ju en massa tekniska detaljer som är viktiga att lösa. Vi ska få en kommentar av Astrid Pettersson som är professor i pedagogik Stockholms universitet. Du är också medlem av ett expertråd till SKL och Friskolornas riksförbund som kom med en rapport i förra veckan. Ja, just det. Vi har slutat i expertrådet. Vi började i juli. Det var en sammansättning av lärare, skolledare, förvaltningschef och forskare. Vi jobbade lite grann som OECD vill att man ska jobba. Att man träffas och samtalar och kommer då med en del rekommendationer. Och just när det gäller det här med betygen, så vad kommer vi med för rekommendation då? Jo, att kunskapskraven och det måste bli tydligare. Och gärna färre. Låt oss gå in i klassrummet. Där måste varje elev i årskurs 9 ha koll på 85 kunskapskrav. Och då vet de, precis som du säger Jonas, att är det så att de inte klarar något utav dem, de är ganska detaljerade på ACE. Till exempel om du inte kan simma 200 meter, varav 50 meter på ryggsim. Och du kan vara hur duktig som helst i gymnastik. Du får inte A. Du får inte B, C, du får inte E heller. För kunskapskravet för det är E just att simma. Så att det här, att det är icke-kompensatoriskt, det tror jag vi måste göra någonting åt. Och sen är det så också att det här med nationella proven, jag arbetar ju med det dagligen. Och nu är det så att det blev något så stor skillnad när vi gick över från ett regelsystem. Då var jag lärare. Då var det i stort sett så här. Gör så här så blir det bra. Nu fick vi 95 och helt annat. Gör vad ni vill, men bra ska det bli. Alltså gå från ett regelsystem till ett mål- och kunskapsrelaterat system. Och då skulle inte de centralt utarbetade proven styra lärarens bedömning och betydelse, utan de skulle stödja. Och det tror jag också är viktigt, att det var alltså stödja. För att jag fick, även när jag var lärare i det här gamla systemet, så fick jag skilja ganska mycket faktiskt. Stort tack Astrid för din kommentar. Mycket bra. Nu ska jag ta och välkomna nästa kommentator upp på scenen. Ingrid Karlgren, också professor i pedagogik Stockholms universitet. Du får byta plats där. Varsågod. Du får några minuter på dig. Varsågod. Tack. Jag ska kasta mig rakt på, för att det är inte mycket kommentarstid till. Jag håller med om det mesta i det här kapitlet, vill jag säga. Jag tycker det är väldigt positivt att ni uppmärksammar problemet med betygssystemet. Och också likvärdigheten förstås, och att någonting måste göras, och att vägen framåt är inte ytterligare detaljstyrning. Jag ska kommentera några saker. Jag hinner bara snudda vid några saker. Problemet med godkäntgränsen först. Där det resonerar att den sänker den generella ambitionsnivån kunskapsmässigt i undervisningen. Så jag vill komplicera det lite grann. Och påminna om att betygssystemet är ju en del av ett mål- och resultatstyrningssystem. När mål- och resultatstyrningssystemet införde i skolan, så var det inte skolan bara som skulle bli mål- och resultatstyrd. Utan varje elev skulle bli mål- och resultatstyrd. Och om man inte förstår det, så förstår man inte hur stark drivkraften är mot individorganiserad undervisning. Och detta skulle jag vilja påstå en väldigt kraftig mekanism som vi måste fundera över. Och det betyder att det inte bara undervisning som man sänker nivån i, utan vad som hände på 90-talet var att det delades upp och skapade spår för eleverna. Individuella spår. Man gick ett G-spår, BG-spår, MVG-spår, och där var väldigt olika. Alltså det var olika innehåll. För att spetsa till det skulle jag vilja säga att jag tror inte under 1900-talet att majoriteten av eleverna har fått en sån torftigt innehåll som i G-spåren, eftersom det var förenat med en idé om att det skulle fyllas med faktakunskaper. Det har jag som en hypotes, som en viktig faktor på 90-talet. Okej, svagheten som ni säger, att man inriktar sig på elevernas svaghet. Där tycker jag bara att det är jättebra, hela resonemanget, så jag hoppar över det. Ni påpekar att det finns svaga samband mellan olika elevgrupper och
eller snarare så här, det finns ett svaga samband mellan majoritetsgrupperna av eleverna och kunskapsresultaten. Men ur ett annat perspektiv så vill jag påstå att det finns jättestarka samband mellan betygen och kunskaperna, nämligen när det gäller kunskapsinnehållet i undervisningen. Betygen har en enorm genomslagskraft när det gäller vilka slags kunskaper som faktiskt undervisas om. Och det kommer inte riktigt fram i betyget, så att det vill jag bara påpeka om. Alltså, vi talar mycket om teach for the test. I Sverige är det teach for the kunskapskrav, om man ska förstå. Och eftersom jag tror att ni som sitter i det här rummet inte riktigt vet hur de är konstruerade, så släng upp den här bilden bara. Jag tänker inte läsa den. Jag kommer inte att be er att läsa den. Men den illustrerar att det här är vad lärarna ställs inför och har ställts inför. Det är feta att skillnaden mellan betygsnivåer anges alltså med om det är enkla, utvecklade eller relativt väl. Det är mycket gott, flyt och så vidare och så vidare och så vidare. Ni kan se, det är en väldigt konstruerat system. Det är alltså samma skrivningar för varje betygsnivå, men med olika så kallade värdeord. Det är detta system som lärarna är satt att uttolka. Och detta måste lärarna uttolka i förhållande till alla kunskapsinnehåll. Det resulterar i enorm massa produktion av bedömningsmatriser som inte bara lärarna använder, utan som också ges till eleverna eftersom de ska vara mål- och resultatstyrda. Vilket betyder att ni kan ju fundera över det också. Jag tycker det har väldigt mycket drag av kejsarens nya kläder. Det står inte särskilt mycket. En erfaren lärare har egentligen ingen större problem av det om det inte skulle stå som ett sånt här styrdokument, tror jag. Alltså måste man fylla kejsarens nya kläder, måste få både material och färger. Och det har man ägnat en enorm massa tid åt på skolorna och ägnar fortfarande en enorm massa tid. Så om vi ska leta efter vad som tar tid och energi, så är det här ett område. Mycket kort nu bara, avslutningsvis. Avslutningsvis måste jag få säga någonting. Jag måste få säga något om förslagen. Det får du absolut göra. För att förslaget, eller du kan ställa mig en fråga om det. Så kan jag. Jag tar avslutningen så kan du fråga mig om förslagen. Det är bra. För jag vill liksom få det. Vi har ett betygssystem som har fått ett väldigt starkt genomslag i skolorna. Det är inget implementeringsproblem vi har att göra med. Det har stora likvärdighetsproblem, men det har ännu värre stora konsekvenser för kunskapsinnehållet i skolan. Och min hypotes är att om vi ökar måluppfyllelsen, det svarar på din gamla fråga som du hade, om vi får fler elever att nå kunskapskraven som alla älskar att tala om idag, så kommer inte kunskapsnivån att höjas i svensk skola. Och det är det viktiga. Och då kan du fråga mig om... Vet du vad, vi har väldigt kort om tid, men jag är tacksam. Jag förstår att det finns stark kritik. Jag skulle faktiskt vilja säga först till er också att det går bra att twittra. Så har ni en fråga så knacka ner den och hashtag SNS-kunskap så ska vi se om vi kan få in den också sen. Jag skulle vilja höra med Hans Albin Larsson som är professor i historia. Hur du, det är stark kritik här från scenen kring betygssystemet. Du har ju studerat detta under längre tid. Många betygssystem har kommit och gått. Hur skulle du bedöma detta i förhållande till andra? Alltså jag instämmer i båda föregående talarnas slutsatser här, helt och hållet skulle jag vilja säga. Det nuvarande systemet är bättre än det förra i den meningen att det finns fler betygssteg. Men hela den här exercisen med matriser gör att lärarna måste ägna oerhört mycket tid åt att ha ryggen fri för om det kommer arga eller gnälliga föräldrar eller någon annan som säger att mitt barn skrev så här, varför får de det? Och det här utsätter lärarna för en konstant press som är helt onödig. Man kunde säga så här, att vi ställer höga krav på lärarnas professionalism. Låt dem då bedöma i vilken mån eleverna har uppfyllt innehållskraven i kursen. Och så får man lägga in i innehållskraven också sådant som innebär intellektuell utveckling. Alltså att man kan förklara orsak och verkan, bakgrund och sammanhang och sådana saker. Då blir det läraren som bedömer detta. Den sammanlagda effekten av en sådan förändring blir extremt mycket mindre byråkrati, men knappast mindre rättssäkerhet. Mm. Också det pekar ni mycket på också, att ge mer makt åt professionen. Ja, alltså det är det vill vi, och just inte minst av det här som ni tar upp, att det här tar ohyggligt mycket tid och antagligen till väldigt litet värde.
Men samtidigt säger du att hur ska man då normera? Därför att om vi måste ha någon typ av likvärdighet och det måste uppnås. Så vårt förslag är då att förankra mot nationella provresultaten. Och jag kan inte se någon bättre lösning. För i grund och botten så har vi mångdimensionella kunskaper och förmågor som ska föras samman till en endimensionell betygsskala. Och det här kräver att man väger samman saker och ting. Och nu försöker man då väga samman det här via betygskriterierna, vilket ju den här bilden om inte annat visar att det är en ganska omöjlig exercis. Att hur ska man väga det ena mot det andra? Att man är relativt god där och väldigt, väldigt god där och så vidare. Så jag tror ju att det här systemet som vi föreslår, som ju naturligtvis är väldigt lite som råder under den relativa betydens tid, att det ger mycket större utrymme och tar mycket mindre tid åt lärarnas egna omdömen och ger... Och ta mycket mer tid helt enkelt. Niklas, Twitter, finns någon som... Ja, det är framförallt lite sådana här positiva tillrop till Jonas här. Att mycket bra förslag och sådär. Kanske ingen klickraket än, men det är på väg. Är det akut? Måste vi ändra på det här systemet, Ingrid? Ja, det tror jag är ganska akut. Sen är det ju liksom frågan om jag tycker att förslaget, det är ett ganska klokt förslag som är lagt. Att börja med den här kombinationen av nationella kunskapsbedömningar och kalibrera mätningarna mot det och ge professionen ett större utrymme. Det är också nödvändigt för att professionen ska kunna utvecklas. Men jag tänkte så här, en sak som jag vill punktera som inte riktigt, som gör att det är så viktigt. Alltså när man ger den här typen av kriterier som jag visade, omvandlar det till bedömningsmatriser, ger det till eleverna, så betyder det att eleverna får ett kunskapsinnehåll som handlar om att de ska lära sig se ut som de kan. Och det är det som det gäller att förstå. Det har en enormt genomslag. Istället för att samtala om en dikt i klassrummet så ägnar man sig åt att samtala om hur man bör samtala om en dikt för på ett enkelt eller mer utvecklat sätt. Och om ni lyssnar i tunnelbanan så kan ni höra elever prata om detta. Hur de måste utveckla sin förmåga att kontextualisera sina resonemang lite. Jag skulle vilja höra från Maria Wetterstrand som sitter och lyssnar här, tidigare språkrör Miljöpartiet. Vad tänker du när du hör detta? Jag tänkte du sa igår till exempel att om du skulle bli skolminister skulle du väl lova att inte ändra på något? Ja, det är faktiskt min största invändning. Att jag är inte säker på att skolan är jättebekänt av att man gör en stor förändring igen av betygssystemet. Jag råkar ju leva i den situationen att jag är extremt skeptisk till betyg. För att nästan oavsett hur de utformas så styr de undervisningen på ett eller annat sätt i en riktning som behöver inte mäta blir bra. Kunskap samtidigt då? Bor jag i ett land där man har betyg från ettan. Så mina barn har ju betyg då från första klass. Finland, ja. I Finland. Jag bor där delvis. Så att, vilket man kan väl säga, det är väl varken så farligt som man kanske tror eller så bra som man kanske tror, kan man väl säga. Om man ser det här ur ett elevperspektiv, tänker jag, så tror jag att elever upplever att det är extremt orättvist det här att om man får ett F på ett delmoment så kan man inte få bättre än ett F på kursen. Det finns... Jag är lite osäker på vilka möjligheter man har att liksom tentera upp ett F vid något senare tillfälle. Men det är ju otroligt farligt om man har ett system som gör att om ens föräldrar råkar skilja sig när det är ett visst kursmoment och man därför inte klarar av undervisningen, så kommer man inte att få godkänt på hela det ämnet. Eller hela det momentet. Och sådana system ska vi inte ha. Därför att vi ska bygga upp system där man alltid kan ge människor en andra chans. Och en tredje chans och en fjärde. Men det här var syftet med det här systemet. Politikerna visste exakt vad de gjorde när de bestämde det här. De ville att du skulle ha precis just den här effekten. Bort med flumskolan. Bort med flumskolan. Så du tänker att det var det som var systemet helt enkelt. Att det ska vara mer. Jag var alltså flumskola, tycker jag är ett ganska konstigt begrepp. Jag skulle ofta föredra att mina barn gick i en flumskola framför i den som. Men det var så som retoriken var. Det var så jag tror att retoriken var väl snarare så här att man alltså om man inte kan man inte hålla sig skärpt hela skoltiden och lära sig exakt rätt saker vid exakt rätt tidpunkt i livet, då får man skylla sig själv. Japp. Jonas Vlachos, du ska få ta slutkommentaren här. Ja, nej, jag menar det verkar, de här förslagen är åtminstone i de 30 år av mig ganska okontroversiella, de flesta håller med om dem. Samtidigt är det så att vi har ju levt med olika varianter av det här systemet och inte minst då kursbetyg på gymnasiet, som ju faktiskt gör det att om föräldrarna skiljer sig eller om man blir sjuk och sånt där någon gång under gymnasietiden, så får man alltid leva vidare med det. Vi har levt med det här systemet under väldigt lång tid.
och ingenting har gjort. Så då säger jag, just man har ändrat skalan här nu till, från IG till MVG. Men i grund och botten är det samma system. Så jag tycker nog att om man har ett system som har så här stora brister, som under lång tid har konstaterats ha de här bristerna, så tycker jag det vore oansvarigt att inte göra någonting åt det. Även om skolan enligt några är reformtrött. Vi kan inte fortsätta. När blir det någonsin läge för att ändra det här? Liksom, hur lång tid måste skolan vila sig från reformer? Jag menar, då får man väl se till att göra det rätt från början. I så fall om man är så orolig för att man inte får ändra det sen. Det får bli sista ordet i den här diskussionen. Stort tack Jonas, stort tack Ingrid. Varmt tack.